Best for Soil Jordhälsa Praktisk information Hej! Jag heter Saska. En hälsosam jord är bra för produktiviteten och skördar av god kvalitet. Vi är här i nederländska Swifterband, där förberedelser just pågår för att så gröngödsel. Ett av sätten att göra och bibehålla en frisk jord. Jordhälsa är jordens förmåga att hantera inkommande sjukdomar och skadliga mikroorganismer och hålla deras tryck tillräckligt lågt så att grödorna inte skadas. Ett hälsosamt jordekosystem har en rik biologisk mångfald, tillräckliga mängder organiskt material, mikroorganismer, nematoder, leddjur och dagmaskar. Viktiga mikroorganismer är bakterier, Svampar och protozoer De finns särskilt rikligt i tillväxtrötterna, där de samverkar på många sätt. Det organiska jordmaterialet är grunden för produktiva jordar. Det möjliggör mer aktivitet och mångfald bland de levande varelserna i jorden, vilket i sin tur stimulerar markprocesser som bidrar till friska grödor. Jordmikrober som stimuleras av organiskt material kan undertrycka sjukdomsorsakande mikroorganismer, frigöra mineralnäringsämnen och förbättra jordens aggregatstabilitet. Den bästa metoden för att öka jordens halt av organiska ämnen är att lägga till redan stabiliserat organiskt material som kompost. Många jordbruksmetoder kan hjälpa jordens ekosystem att fungera på bästa vis och stärka jordhälsan. Ju fler metoder som kombineras, desto större blir den potentiella effekten. Förebyggande metoder som täckgrödor främjar gynnsamma jordorganismer, vilket i sin tur bidrar till friska grödor. Här ser vi ett gott exempel på en kombination av två bra metoder, täckgrödor och anerob sanering av jord, ASD. Täckgrödor som italienskt rajgräs kan plöjas ner i jorden till exempel för att öka jordens organiska innehåll och förbättra jordstrukturen. I kombination med anerob smittämnessanering blir jordmiljön tillfälligt anerob. Vissa mikroorganismer stimuleras att föröka sig och under aneroba förhållanden producerar de ämnen som hämmar eller dödar många jordbuna skadliga mikroorganismer och sjukdomar. På så vis bidrar teckröder till näringsämnenas kretslopp och ökar jordens organiska innehåll medan jorden desinficeras med ASD. Solarisering är en liknande teknik. Man täcker jorden med plastfolie för att fånga solstrålning och värma upp jorden till en temperatur som dödar smittämnen och skadliga mikroorganismer. Vid biosolarisering ökas processens hastighet genom nedplöjning av organiska tillskott eller kompost. Genom att förstå jordens ekosystem och hur praxis över och under marken påverkar det, kan vi dra nytta av deras funktioner för att förbättra jordhälsan.